För första gången på närmare 50 år så ska de kungliga riddarorderna delas ut till svenska medborgare. Om en liten stund äger den första ordensförläningens ceremonin för svenska medborgare då rum på Kungliga slottet. Kung Carl Gustaf, som är de kungliga riddarordernas stormästare, delar ut orderna till 13 exceptionella svenskar. Det här ska vi såklart följa. Välkomna till SVT Nyheter. Med mig här i studion för att guida oss genom denna ceremoni har jag Per Andersson, redaktör på Kulturnyheterna, och Per Sinding Larsen, musikjournalist. Välkomna. Tack. Vi kommer börja med att lyssna lite på det som händer nere vid ceremonin som alltså drar igång nu klockan 14. Och det kommer enligt programmet så ska det vara lite introduktionsmusik, Serafimermarschen av Abbe Vogler från 1795. Sen är det inledningstal och mellanspelet är intåg i Sommarhagen. Den känner säkert många igen av Wilhelm Pettersson Berger. Och därefter kommer kungen att tala. Men störst ändå idag är ju ändå att ABBA-medlemmarna kommer att få ta emot den här orden. Och Per Sinding Larsen, vad tänker du om det här när du fick höra att ABBA skulle få ta emot den här kungliga orden? Jag kan inte låta bli att tänka, har de inte redan fått den? Och det har de ju delvis. Både Björn Ulvaeus och Benny Andersson har ju fått medalj av kungen tidigare. Men inte så här stor, inte en sån här riddarmedalj som hela bandet föräras idag. Men att de på något vis förtjänar det är ju otvivelaktigt. Vad säger du om att ABBA-medlemmarna kommer att förenas på scenen här och ta emot medaljen? Ja, de är ju verkligen, de förvaltar sin berömmelse oerhört väl. Håller den väldigt snålt, eller hur? Så därför håller de värdet på deras närvaro väldigt högt. I det här fallet tycker jag verkligen man kan fråga sig, vem är det som snyltar renommé av vem egentligen? Är det liksom abborna som skänker sin glans till kungen och regeringen, eller är det tvärtom? Det här är ju en stor dag även för regering och hov. Alltså för att det är ju första gången som sen 74-75 som man delar ut de här så kallade riddarordnarna, som är ju, de heter kungliga, men grejen med dem är ju att det är regering med grund i riksdagen som delar ut dem. Det tyckte man då på 70-talet att det är mossigt, det ska inte en modern demokratisk regering syssla med. Så då slutar man med det. Kungen har ju sen, precis som du sa, fortsatt dela ut sina kungliga medaljer, Illis Quorum och Litteris et Artibus, som den heter, den som går till folk som är konstnärligt verksamma. Liksom. Men det här är dock något annat. Men varför har man tagit ett beslut om att helt plötsligt dela ut de här igen? Ja, alltså det började 2018 och det har varit en enig riksdag bakom, där man tyckte att staten Sverige bör ha en möjlighet att dela ut förtjänstutmärkelser till vad är det kallas för, exceptionella förtjänster i rikets tjänst till nytta för Sverige eller svenska intressen. Man upplevde helt enkelt en saknad. Man hade på 70-talet sopat ut det som gammalt borgerligt pynt ifrån det förfluten tid. Sen så började man känna, jäklas, det kanske var rätt schysst att ha en riktigt fin krachan att dela ut till någon som verkligen förtjänar det. Och ska detta då delas ut varje år? Alltså, när jag läste på hovets sajt så säger de så här att det framgår av förarbetena att de här kungliga riddarordnarna ska delas ut för exceptionella förtjänster. Det vill säga väldigt, väldigt bra grejer. Därför kommer de kungliga riddarordnarna att utdelas i ett begränsat antal per år. Det tycker jag låter som, då kan man inte göra det här nålsögat för litet. Om man ändå ska hitta så det räcker till några stycken varje år. Liksom. Just Vasaorden som de får sina medaljer i just nu, den tillkom ju på Gustav III:s initiativ för att minnas Gustav Vasa och för att inga andra, det var liksom ett vakuum i vissa positioner medaljmässigt. Det här var ju liksom inte fältherrar eller någon annan person, utan det var typ folk från näringsliv eller kulturliv som hade gjort något anmärkningsvärt. Och det är ju, ska vi säga då, det är förutom då ABBA som får det här så får också direktör Antonia Axelsson Jonsson Kungliga Vasaorden och skådespelaren Eva Rydberg och socionomen Bettan Byvald
affärsområdeschef Thomas Sjöström. Ja, det är de. Det är de som får Vasaorden. Ja, Och i olika För klasser Vasorden, bör det precis. påpekas att det är inte det är samma. olika klasser också. Ja, precis. Ja. Och då är det Hur funkar det? Antonia Axel Jonsson får den finaste. Och där tycker jag faktiskt, om man får gå händelserna lite i förväg, men jag väntar med den. Men jag har något att säga just om valet av respektive medalj. Ja, men det är ändå spännande att ABBA nu då ska stå på den här, vara där tillsammans. Varför är de så svåra att samla? Därför alla lever var sitt liv. Framförallt och därför att ABBA, när det gäller på det här viset, är ett avslutat kapitel. Det är bara knappt 2 veckor sedan Björn och Benny stod på scen i London på ABBA Voyage och tog emot publikens frågor. Så helt osynliga är de inte, men tillsammans har jag inte sett. De var på premiären av samma föreställning för 2 år sedan. Då var de alla 4 tillsammans och sen så har de vid några enstaka tillfällen under årens lopp. Och sen träffas de ju faktiskt privat. De är ju vänner sedan lång tid tillbaka. Men så här offentligt är det mer sällsynt. Och hur skulle du säga att deras avtryck då ser ut i musikvärlden? För det är inte bara i Sverige utan hela världen. Nej, men det är ju enormt stort. Det här är en av de största akterna i popmusikens historia. Och som också i allra högsta grad fortfarande är relevant. Och som har slagit över hela jorden. Det spelas en ABBA-låt någonstans på klotet hela tiden. Är det så? Ja, det är faktiskt så. Ja, det här känner man igen. Här är liksom hovet och Abbas liksom första gemensamma brytpunkt i alla fall. Ja, Queen, precis. Vi har fotograf på plats där nere från Kungliga slottet där alltså de här ordnarna ska delas ut. Det är kungen som delar ut dem och han kommer att hålla ett tal som vi hoppas få lyssna på. Och sen så kommer de att delas ut under... Hur ser den här ceremonin ut, Per? Vet du det? Den har ju inte gjorts för 50 år så vi kanske inte har koll. Men har du någon slags förhandsinformation om hur det här kommer gå till? Nej, inte mer än vad jag läste i programmet. Det är ju ett bra gäng människor som ska ha sina ordnar. Och det är förutom Vasaorden då som är till förtjänstfulla insatser utanför den offentliga tjänsten så är det också Nordstjärneorden som går till förträffliga tjänster inom den offentliga, alltså ämbetsmän, akademiker och så. Och sen är det ju den här, vad heter den, som går till för militära svärdsorden. Som går för militära insatser. Vet du vad, vi ska ta och lyssna på en del av det här programmet och det är ju då alltså Intåg i Sommarhagen, ett arrangemang av Jerker Johansson. Vi lyssnar.
Ja, här hör vi alltså Intåg i Sommarhagen, William Pettersson Bergers melodi från 1914, arrangerat av Jerker Johansson. Och vilka är det vi ser här som har medaljer, Per Andersson? Säg det du. Jag vågar inte ens gissa. Det är ju väldigt, väldigt högtidligt det hela. Och lite stelt. Men det är ju första gången på väldigt lång tid som man har gjort det här, delat ut de här stora tunga riddarordnarna. Jag tänkte ofta på när de började prata om detta med ABBA att i Storbritannien så har man ju länge haft stor framgång. Då ska jag säga nu att vi får prata om det sen. För nu är det dags att lyssna på kung Carl den 16 Gustav när han håller sitt tal. Ärade ordensmottagare. Det utmärkelse ni tar emot idag är Sveriges tack för era exceptionella insatser för vårt land. Samtliga av er har uträttat betydelsefulla handlingar inom era respektive befattningar, yrken och verksamhet. Så ärade ordensmottagare, i egenskap av de kungliga riddarordnarnas stormästare dekorerar jag er idag med det utmärkelse som jag på förordnande av regeringen har beslutat förlena er. Min förhoppning är att ni genom era lovvärda gärningar tjänar som inspiration för andra och för kommande generationer. Drottningen och jag framför våra varmaste gratulationer. Tack. Kungliga svärdsorden, instiftad år 1748, tilldelas militär personal som inom det militära området har gjort personliga insatser för Sverige eller för Sveriges intressen. Generallöjtnant Dennis Gyllensporre, kommendör med Stora korset av Kungliga svärdsorden, för utomordentligt ledarskap under krigsliknande förhållanden i Mali. Där ser vi alltså Dennis Gyllensporre ta emot den här orden av kungen. Kommendör med Stora korset. Hur ska man tolka det, Per Andersson? Det ska man tolka som att det är den finaste. Alltså de här ordnarna är ju graderade. Man får dem i olika nivåer av finhet. Och den med Stora korset är den finaste. Och sen kan man bli, vad heter det sen? Första klassen. Första klass som första ABBA klass. Ja, precis. medlemmarna. De ABBA har kommer den få... näst finaste. Precis. Och det här är ju då svärdsorden som går till militärpersonal för militära bedrifter i rikets tjänst. Och den är äldre, det är därför den här vasorden har kommit till. Just det. Och nästa på tur där då att få en orden, det är Ulf Henriksson. Vi ska se om den här delas ut nu. Ulf Henriksson som alltså för mycket föredömligt ledarskap under krigsliknande förhållanden i forna Jugoslavien. Det är motiveringen till att han får ta emot den här orden.
Och näst på tur då så är det att dela ut den kungliga Nordstjärneorden. Den tilldelas personer som gjort personliga insatser för Sverige eller svenska intressen, särskilt inom offentlig verksamhet. Nu kommer en fanfar först inför detta. Kungliga Nordstjärneorden, instiftad år 1748, tilldelas personer som gjort personliga insatser för Sverige eller svenska intressen, särskilt inom offentlig verksamhet. Professor Svante Pääbo, kommendör med Stora korset av Kungliga Nordstjärneorden för utomordentliga forskningsinsatser. Ja, Svante Pääbo alltså, som har forskat på fysiologi och medicin. Han tog emot Nobelpriset 2022. Och han har lärt oss mer om det genetiska arvet från våra utdöda närmaste släktingar. Bor vanligtvis i Leipzig. Då ska vi se, det är ytterligare 2 personer. Kommendör med Stora korset av Kungliga Nordstjärneorden för utomordentliga forskningsinsatser. Anne Lelier Wahlström, som är en fransk-svensk fysiker verksam vid Lunds universitet, där hon tilldelades Nobelpriset i fysik 2023, alltså förra året, tillsammans med Pierre Agostini och Frank Krauss, för experimentella metoder som genererar attosekundpulser. Det är svårt att förstå. Tredje ambassadsekreteraren Katarina Wingren, riddare av Kungliga Nordstjärneorden, för avgörande engagemang i samband med svenska internationella fredsinsatser i Mali. Då är det alldeles strax då dags för att dela ut de kungliga Vasaorden. Men nu är det lite fanfar här först. Och den kungliga Vasaorden då, den går alltså till personer som har gjort personliga insatser för Sverige eller för svenska intressen, särskilt inom icke-offentlig verksamhet. Och det är här då som ABBA-kvartetten kommer att få ta emot. Men de får inte den högsta orden där. De kommer att få första klassen, alltså kommendör av första klassen. Kommendör av med Stora korset är alltså direktör Antonia Axelsson Jonsson. Alltså vad tänker du, Per? Är det rätt tänkt här? Ja, jag tycker ju faktiskt att om man ser på det ambassadörskap som ABBA står för, som en representant för Sverige, så finns det bara en annan instans eller ett annat namn som är mer känt än ABBA.
Det är Nobelstiftelsen. Så därför tycker jag att de kunde varit värda det fina kommendör av Stora korset istället. Och det hade också varit ett sätt för ett modernt kungahus att höja kulturens värde. För där har kulturen nämligen aldrig varit. Nej, vi lyssnar nu på, vi ska se. Med Stora korset av Kungliga Vasaorden för utomordentliga insatser inom näringsliv och andra samhällssektorer. Axelsson Jonsson, född 1943, alltså i New York i USA. Hon är familjeföretagare och har drivit en mängd företag i Sverige. Ja, vad tänker du Per om den här utmärkelsen? Antonia Axelsson Jonsson är ju verkligen en av dem. Dels är hon svenskt näringsliv i den absoluta tungviktsklassen, väldigt framgångsrik. Men sen är hon också en företagare som varit väldigt intresserad av att påverka samhällsutvecklingen. Klassen av Kungliga Vasaorden för mycket framstående insatser inom svenskt och internationellt musikliv. Ja, först ut av ABBA-medlemmarna, alltså Benny Andersson, som får ta emot den här av kungen. Artisten Agneta Fältskog, kommendör av första klassen av Kungliga Vasaorden för mycket framstående insatser inom svenskt och internationellt musikliv. Agneta Fältskog tackar för medalj. Får man kalla det för medalj? Orden. Kungen delar även ut medaljer, de är mycket, mycket mindre värda. Okay. Så detta är en orden, en riddarorden. Just det. Det gäller att säga rätt här. Och det är förvisso kungen som delar ut den, men det är regering och riksdag som har beslutat. Det är det som är lite grej. Kommendör av första klassen av Kungliga Vasaorden för mycket framstående insatser inom svenskt och internationellt musikliv. Anne-Frid Royce, som hon nu mera heter. Heter hon inte Lyngstad längre? Har hon släppt det namnet, frågar Per och Per. Jag tror att hon har släppt det faktiskt, att det är Royce efter hennes maka som dessvärre avled. Mm. Artisten Björn Ulvaeus, kommendör av första klassen av Kungliga Vasaorden för mycket framstående insatser inom svenskt och internationellt musikliv. Och Björn som numera också är en framgångsrik affärsman, mycket business. Det är han som har utvecklat de här avatarerna för att de ska slippa stå på scen i verkligheten. Men han är ju också bokförläggare, eller bokförläggare är för mycket sagt, men han har startat ett bokförlag som är väldigt bra till tanken. Väldigt viktigt för fackbokutgivningen i USA. Ja, där har vi de 4 ABBA-medlemmarna som har blivit äldre.
Man blir ju det. Man blir ju Det är det. det. Det är lite gulligt att se dem där tillsammans med kungen för att alltså, de är ju verkligen samma generation av party Stockholm. Det kan man Eller hur? verkligen säga. När han var kronprinsen, de måste ju ha varit ute och dansat massvis med gånger och stått på varandra på Alexandras dansgolv. Ja, eller för att inte tala om när ABBA uppvaktade det blivande bröllopsparet med Dancing Queen. Just det. Då ska vi se, då är det dags för ytterligare en utdelning här. Och det är också en inom kultursektorn, får vi säga. Skådespelare Eva Rydberg, kommendör av Kungliga Vasaorden för långt och framgångsrikt engagemang inom scenkonsten. Per Andersson, främsta minnet av Eva Rydberg? Alltså, hon är ju en otroligt rolig människa. Hon är ju verkligen, hon är ju avtagare till Nils Poppe, om man är gammal nog och vet vem det är. Så en skånsk Helsingborgs komiker stadsteater. och filmstjärna liksom. Enormt rolig, enormt skicklig skådespelare i en tradition som bottnar liksom någonstans i Charlie Chaplin och revyspel. Sådär. Det är väldigt välförtjänt. Också en oerhört folklig typ av aktör. Du har faktiskt varit med i Melodifestivalen för bara något år sedan. Det är ju så att allmänheten har ju fått nominera till de här. Socionom Bettan Byvald, riddare av första klassen av Kungliga Vasaorden för mångårigt betydande socialt arbete. Och för alla då som inte vet vem Bettan Byvald är så har hon jobbat många år i Angered och gjort stort avtryck där. Det är väl också en del i det här folkliga, alltså det är ju ett återinförande av den allra högtidligaste formen av statliga förtjänstmedaljer och då har man ju letat efter ett modernt sätt att, och så det här öppna nomineringsförfarandet och sen att man ser ju att det är påtagligt en vad ska man säga, inte fin i kanten typ av urval av här i Vasaorden där man är fria och kan ta folk som inte är militärer eller akademiker. Så har vi då den sista här nu, vi ska lyssna på den också. Affärsområdeschef Thomas Sjöström, riddare av Kungliga Vasaorden för stort personligt mod vid den svenska evakueringen från Kabul. Ja, Thomas Sjöström alltså som ledde evakueringen från Kabul. Och det minns säkert alla vad som hände där för några år sedan. Han jobbade på det vaktbolaget som jobbade tillsammans med den svenska regeringen och ambassaden med att genomföra det. Ju delvis kritiserade, men han var väl den som anses ha rott i land trots lite sen planering. Och där var faktiskt alla då orden utdelade. Nu är det lite avslutningsmusik och sen kommer det att vara lite mingel. Ja, det var de alla fyra. Ja, Och det tycker jag verkligen tar hem det att detta är återlanseringen av de riddarordnarna i det moderna svenska samhället. ja. Det var, i mina ögon var det ju abborna som gav glans åt evenemanget snarare än evenemanget som gav glans åt abborna. Det tycker jag, absolut. Vad säger du Per? Ja, och de är väldigt selektiva när det gäller vad de är med på. Och de prisas ju och belönas hela tiden. Ja. Men det är inte alltid de kommer. Det finns tillfällen, till exempel på Melodifestivalen uppträdde de bara i digital form trots att de skulle firas där. Men här var de alltså alla fyra på plats, vilket är oerhört sällsynt. De gjorde fosterlandet en tjänst. Är det kungen som lockar där eller vad tror ni? Jag tror att de har liksom något sorts konsensus de fyra emellan. Det tas inga beslut utan att alla fyra är med när det gäller ABBA. Det är väldigt fint och svenskt demokratiskt på något vis. Men jag tror också att de tycker att det här spelar roll på riktigt. Att det är något fint och stort. Och de är ju väl värda att prisas på det här viset. Och faktiskt många gånger till, för de har gjort något som är helt
utan motsvarighet. Alltså det är ju en väldigt stor och hög ära att få en sån här medalj. Det är det ju. Att inte komma personligen och ta emot den hade ju uppfattats som snorkigt och otrevligt. Att det kommer till en Mello-evenemang, det är inte riktigt samma grej. Vi hann inte prata... De hade inte kunnat skicka avatarerna hit. Liksom. Det hade varit för magstarkt. Jag är ändå lite nyfiken på det här med att du sa att det är svenska folket som har fått rösta fram det här. Hur har det gått till? Alltså det har varit ett öppet nomineringsförfarande som varit öppet i flera år. Så har man kunnat få tala om vem man tycker borde få det. Och sen har det bearbetats av en kommitté som är utsedd av regeringen. 8 ledamöter för mig har bearbetat detta. Och därefter lägger de fram en rekommendation till regeringen som fattar beslut om det. Kungens roll i det hela är ju helt och hållet ceremoniell. Det var ju för övrigt precis det som hände då 75. Att kungens roll blev förändrad till en rent ceremoniell roll. Han var statsöverhuvudet, var bara grannlåt om man säger så. Makten låg resolut hos regering och riksdag. Och då tyckte man det var ju för... man vill inte ha den sammanblandningen av den verkliga demokratiska makten och den kungliga makten. Kungen fick fortsätta dela ut sina medaljer som hovet väljer ut själva. Men regering och riksdag var inte inblandade i något slags ordensutdelande. Det är det man nu har återupptagit. Och då är det ju viktigt att man gör det på ett sätt som känns modernt och öppet inbjudande för allmänheten. Sen så är det ju påpassligt att det sker det 50:e året sedan Eurovision-segern i Brighton med Waterloo. Och som i sig har blivit någon sorts inofficiellt startdatum för det som har lett fram till att Sverige idag är en av de popkulturella stormakterna i världen. Alltså efter USA och England så är vi det känns ju som att det finns flera svenska musiker eller musikskapare som skulle kunna vara förtjänta av den här orden. Ja, den har ju delats ut i flera. Kent sångare Joakim Berg har fått en medalj. Eva Dahlgren har fått det. Flera musiker som har fått det. Men i riddarfacket, om vi får lov att kalla det så är det faktiskt bara Birgit Nilsson som fick motsvarande orden som ABBA. Och det fick hon 1974, alltså samma år som ABBA. Så om man ska förstå det här rent hierarkiskt, hur placerar sig de här ordnarna? Vilken är högst? Alltså så vitt jag förstår så är ju möjligen alla de här riddarordnarna, alltså Nordstjärneorden, den går till akademiker, ämbetsmän kan man säga. Vasaorden, icke-ämbetsmän, artister, företagare, författare kan man tänka sig. Sen är det Svärdsorden som går till militärer. De är alla 3 precis lika tunga. Möjligen kan jag tänka mig att Serafimerorden, du får kanske skälla av någon riktig heraldiker här, men Serafimerorden är den som inte delas ut idag, men som hör till de kungliga ordnarna, Serafimerorden, som kan delas ut till främmande lands statschef. Jag var faktiskt lite spänd ett tag på, Zelensky är ju i stan. Just det. Det hade ju varit världens joker om de hade dragit fram honom och gett honom Serafimerorden, men så blev det inte. Men det mest spännande här idag var ju ändå ABBA, för att säga. Jag tänker vi ska runda av den här sändningen. Jag vill bara veta vilken är din ABBA-favoritlåt och din ABBA-favoritlåt. Men jag kan säga min lätt som en plätt. Det är Dancing Queen på hindi utav en brittisk-indisk duo som heter Salman Sabina. Ja, det bra? Och eftersom det är fredag så säger jag en av Abbas disco-försök, If It Wasn't For The Nights. Då säger jag då Happy New Year. För den är ju helt underbar. Ja. Jag tycker den ger hopp om ett nytt bra år. Ja, stort tack Per Andersson, Per Sinding Larsen, för att ni var med och pratade lite om den här ordens utdelandet då av kungen, och vi säger tack till er som har tittat. Hej då. Det är svårt att